Kevin Cabran, vanskelig bortekamp, I alle fall ble det det. Hva tenker du om det du ser fra sidelinjen her I dag? Jeg tycker vi startet bra. Sen får de det målet. Men sen tycker jag vi jobbar in oss I matchen, får 1-1 och sen det känns positivt inte andra halvlek. Och sen sen får de 2-1 och 3-1 och sen är det bara en kamp mot klockan att vi ska försöka få in en reducering. Sen får de många kontringar som 4-1 och 4-2 till slut.